Jag heter Anders Wallensten. Jag gick min gymnasietid i Kanada på en internationell skola där man hade det så kallade IB-programmet. Och där i Kanada fanns en lärare som hette Edgar Samuel. Jag säger lärare, men för mig var han faktiskt mycket mer. Han var både vän och mentor. Jag kunde sitta fascinerad och lyssna i timmar på hur han berättade om spännande anekdoter och de stora dragen i historien. Men det var inte det som hans styrka, utan att han såg oss alla som vuxna tänkande individer som också kunde bidra till diskussionen. Jag lärde mig massor under de åren. Edgar, du är inte med oss längre, men jag vill rikta ett varmt tack till dig. Det är nog ingen slump att jag i min bok Hälsobåten utgår från vårt ursprung. Du lärde mig nämligen att det är korkat att inte blicka bakåt för att lära oss av våra misstag i vår iver att skynda framåt.